Frölundas nya säsong är igång. Och den börjar med träningsläger i värmen, nere i Turkiet. Efter en lång säsong med SM-guld som en sista krydda har Frölunda åter samlats för att ladda tillsammans. Några guldhjältar har försvunnit ut på nya äventyr och några nya har tillkommit. Några är tillbaka. En av dem är Johan Sundström. Jag är jättekul att tillbaka. Många gamla ansikten är kvar, även några nya som jag lärt känna, men Frölunda är klubb mitt hjärta och jag trivs och tycker det är väldigt kul att vara tillbaka. En viktig del av lägret är att den nya gruppen ska svetsas samman till ett lag. Det verkar vara en väldigt tajt grupp satt från början. Resultatet har ju haft med sig två dubbla guld in i det här. Och ett lag som alla hänger med varann, inga större grupperingar, högt i tak och det ser väldigt bra ut. Och för Johans egen skull i första säsongen tillbaka är detta en perfekt start på återkomsten. Jättekul att vara här, för sammanhållningen, för lagets skull. Vi tränar och äter ihop, vi liksom hittar en bra kemi direkt tycker jag. Fantastisk anläggning, bra möjlighet för att träna och bli bättre, så att det finns inget att klaga på här. Nej, men jag tror någonstans att det handlar bara om mig själv. Jag vet vad som är gjort med framgångsrik och i en grupp så är det ju alltid speciellt att komma in. Men i Frölunda, där jag känner många ansikten, det är några nya i för sig. Men det är väldigt lätt att bara rätta in sig i ledet och hänga på ledarna. Vår prestation ska vara på en extremt hög nivå hela tiden och då måste du tävla för att nå den individuella högsta nivån i din prestation, så att det är klart att det är jätteviktigt. Sen är det här med reglerna. Ni sätter reglerna för vad som är okej och inte okej. Gör ingenting mot... En viktig del i Frölundas uppbyggnadsfas är tävlingen mellan spelarna. Och vad är bättre då än innebandy, fotboll och andra lagsporter? Vi försöker väl alltid komma så nära isen vi kan som möjligt, tror jag. Även utanpå. Hitta olika moment i tävlingar som gör att vi får upp den här intensiteten och folk verkligen vill vinna och inte okej att förlora. Ena laget vinner och hungern växer för det andra. Och snart är det ny match mellan de två lagen inom laget. Jag vill inte såga det andra laget, men vi är väl lite mer disciplinerade. Vi håller oss till vår taktik. Bäst i laget? Jag tycker det var många som var bra. Fjället gjorde några viktiga mål, så att han kan väl få den. Din egen insats då? Jag måste säga att jag var ganska bra idag. Jag överraskar mig själv positivt. Däremot får domare Kribba Martin lite stryk. Självklart med glimten i ögat. Ja, det är på samma inslagna väg som igår. Vad vi kan se, liksom, man ser redan på Twitter, det finns videobevis på att det inte är rätta domsluten. Vad gör han för fel då? Ja, det är lite favorisering kan jag tycka av lagen. Varför är ni emot det? Ja, det kan vara att vi har kaxat upp oss innan och starkt tro på vår grupp, men det känns som att det biter oss i röven idag och igår. Extrema vinnarskallar skulle jag säga och lika dåliga förlorare. Det är väl det man ser mest, en jäkla intensitet och det brinner i ögonen på varenda en. Så det är kul. Och så rullar det på hela veckan ut. Rätt sida hela jävla tiden. Släpper inte någon jävla över bron. Snabbt hitta upp din gubbe. Följ honom. Varför går sån här jävla sopa?
Tillbaka till Kribba, tävlingsledare och domare. Han kämpade på tappert trots en brant uppförsbacke många gånger med kanske inte helt nöjda spelare. Upp och ner. Man är inte van med bollar som skruvas för det första. Och de här målen är ganska breda så man sitter och täcker och tror att man har det mesta. Men så är det 3-4 dess på sidan om som man inte har någon aning om. Så det är svårt men jävligt roligt. Det är klart det är aldrig kul att förlora. Jävligt sek när vi tycker vi väntar upp bra. Det är jävligt tungt att förlora. Det är inte så att det är domaren, det är fel på idag. Det kan ha en stor faktor i det, jo. Utveckla. Nej, de första matchen så ger domaren de flera mål, så det är lite orättvist. Vad är det att förlora? Nej, det är aldrig kul att förlora. Vi får komma tillbaka nästa match, då vinner vi. De sporterna vi tävlar i är ju inte riktigt hockey, så att det kommer fram andra egenskaper och talanger som folk har som visar sig vara nyttiga. Så att det blir en bra edge på det. Jag går och väntar på en simtävling tror jag. Jag hoppas det kan bli en 50 meter fritt. Där är jag nog favorit. Det värsta? Ja, jag tror det. Talanger, ja. Innan vi går vidare till nästa del i Inside Indians, bara måste vi titta på det här. Sebastian Stålberg har kvar kunskaperna från tonårens skolgympa. Efter några rivningar laddade han återigen upp för att ge sig på drömhoppet. 175 centimeter. Yeah! Oh ja! Det är marginal. Ja. Det var 1,80 i det också. Det var 1,80. Ja, ja, 75 idag. Ta den andra på vila tillstånd. Ja. Det här var bra. Vi satt långt inne. Tre boom och sen kom vi över. Så att, ja, vi höjer ribban för morgondagen. Får vi se. Viktor Ståhl heter jag, 29 år gammal, fyller 30 år, kommer närmast från Pantern där jag jobbat som huvudtränare och sportchef. Frölundas tränarstab har fått ett nytt ansikte. In kommer nu unge Viktor Stråle. 30-åringen från Pantern får uppdraget att ta över den offensiva delen i spelet. Jag var väl en halvtalang, rätt duktig på skridskorna. Skadade mig ganska tidigt när jag spelade i Rögle i J20, pajade ryggen lite grann. Sen försökte jag spela ett par till, gick inte så bra. Men jag var ganska energisk, jobbade hårt. En coachdröm tror jag, gjorde exakt vad de sa och så lite till. Och sådär, hårt jobbande. Nej, men jag hoppas kunna föra in ett ledarskap där spelarna känner sig trygga med mig. Jag är ganska prestigelös, jag tror inte jag sitter på alla svar utan spelarna besitter en jättekompetens. Så tillsammans så tror jag vi kommer hitta en bra väg. Det är klart att jag har lite saker som jag tycker är viktiga i ett offensivt spel och spelet med puck som jag kommer implementera. Och vi sitter och pratar lite, jag, Roger, Näsa och Erik då. Och diskuterar lite nya saker för att ta nästa kliv i det offensiva spelet. Resan till Turkiet innebär en intensiv lärovecka för Viktor Stråle. En playbook ska läras in och alla forwards ska ha enskilda möten med honom. Lära känna alla killarna, det som är mest nyttigt just nu för mig och det är att leda teamet och komma in i det här och lära känna alla egentligen. Det är väl absolut bästa scenariot egentligen att man hamnar på ett sånt här ställe där man spelarna är kvar hela dagarna. De åker inte hem utan jag har hela tiden, jag kan sitta med dem på kvällarna, på morgonen, diskutera, prata, ha individuella samtal. Så det är skitbra verkligen för min del att komma in i det på ett intensivt och bra sätt från början. Två av lagets tjänstspelare, Max Friberg och Mats Rosalie Olsen, har blivit goda vänner under Max första 2 år i laget. Nu delar de också rum. Tjenare, välkomna till mitt, Max Friberg och Mats Rosalie Olsens rum här i Turkiet. Nyduschade och klara efter morgonpasset här. Ganska klart upp till att Rosses grejer. Jag är lite mer utspridd där borta.
har märkt att tankreppstuben har försvunnit fortare än vad jag hade trott. Så jag gissar att Olsen är på att talla lite på den. Men ja, men det är fräscht badrum här. Liverpool vann i Champions League igår då. Så det rullar på tvn hela dagen i rummet vårt. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Man får acceptera det när de har en sån framgång, antar jag. Ja, skönt att se. Nej, det är sånt man får acceptera. Samma är egentligen höger vänster lite. Rosse mer på den sidan så. Jag har mina grejer här. Så kommer vi ut på balkongen här. Har vi hela, inte hela, men löparbanor och fotbollsplaner vi där borta. Vi såg Stålberg hoppa höjdhopp här bara för några minuter sedan. Så jag tycker att det är trevligt. Ha lite grannar här, både Patrik Karlsson och Nesse var här innan och så är du bakom kameran några balkonger bort där. Så att, det är kanonanläggning får man säga. Det finns allt. Så stor del av er relation känns som att den bygger på fotboll, Arsenal och Liverpool. Hur funkar det? Det har gått ganska bra, är det inte det? Jo. Vi såg på att kolla på Arsenal tidigare i veckan. Ja. Då fick vi känner varandra så då var det tyst en stund efter och det igår så kollade vi Liverpool tillsammans och så var det glädje. Jag tyckte ändå du kunde ju glädjas åt mig på något sätt. Absolut. Jag var glad tycker jag. Så det har funkat bättre än jag hade förväntat i alla fall. Ja. Nej, så generellt drar ofta upp YouTube och lite fotbollsklipp och det kan vara nu lite när vi är i Turkiet så har jag varit Galatasaray. Vårat turkiska gäng. Mm. Så vi brukar slå på någon låt där innan vi går och tränar. Galatasaray då. Ja, vi går ner och käkar frukost. Sen går vi upp här och tar en kvart 20 minuter med våra pistoler. Sitter vi här. Masserar ut musklerna och så man är redo för träning sen. Ja, skjuter fart på dagen är väl det vi gör, eller hur? Jo. Vad är det då? Jo. Dansar igång brukar vi. Dansar igång dagen lite. Ja. Ingen dålig start på dagen. Ja, och så drar vi lite sådana, jag brukar säga, till exempel selvfølgelig. Självklart, på norska. Och så Rosse, han får berätta själv vad han har lärt sig den här veckan på svenska. Nu vet jag inte vilken du säger, jag lär mig alltid. Oh, ja, som Max sa i skolan hela tiden i Skövde. När han hamnade i bråk så var jag undrande om folk mycket gräl eller? Ja, men den, vi er jo ingen genier, så vi klarte ikke å fikse den, altså den, vi kjører på den som kommer, men den er, temperaturen har funket, eller? Ja, det er bra. Og første natten var det en 27 grader, men nå er det litt tøft der, men nå er det bra. Ja, fikk ned den. Den er jo ned på 22. Mm. Ja. Frölunda är klara i Turkiet för den här gången. Något starkare, något bättre, något närmare säsongstart i september. Efter en hård vecka gick flyget tillbaka till underbara Göteborg. Och väl på planet fanns en överraskning till de svenska mästarna. Det tackar vi för. Så ses vi snart igen.